filma lite. Tillbaka i svensk fotboll och inte i Malmö FF, Labinot Habuzi, varför? Ja, det är en bra fråga. Nej, men det, som sagt, svenska marknaden var inte jätteaktuell i början. Och det visste både Malmö om. Och jag tror inte heller de har varit intresserade. Vi har inte haft någon kontakt där det har frågats eller någonting. Och det här med syrianska, det kom väldigt spontant. Det kom väldigt kort in på stängningsperioden här. Och de hörde av sig och det kändes som ett bra steg för mig att komma igång med fotbollen igen. I och med att sista året har jag stått still lite. Och då kände jag att det är ett bra steg. Jag kommer få spela, kommer få utvecklas och måste komma igång. Och det var ett kortsiktigt avtal också som vi skrev på. Och det gynnade både mig och klubben, så därför körde vi på detta. Hur viktigt är det för dig att få ett skyltfönster nu i höst för att göra nästa kliv i karriären? Ja, viktigt och viktigt. Det första för mig, det är ju att komma igång och få hitta tillbaka till glädjen och hitta min form som jag haft tidigare. Både i Malmö och i Turkiet. Och just nu är jag en bit ifrån den i och med att jag varit på semester sedan i april månad. Så det är klart, därför är jag inte aktuell för denna matchen. Men det är viktigt. Det är 10 kommande matcher här som man ska försöka göra sitt yttersta. Dels för sig själv och dels för att hitta en ny arbetsgivare. Hur känns det att möta Marcus Pode som du vann SM-guld med som junior i MFF? Det känns bra, det är kul. Det är alltid kul att få såna här återträff, om man säger så, på plan. Nu är jag inte med i den här matchen, men det ska bli kul att se honom. Det var ett tag sedan man såg honom spela och det är en duktig fotbollsspelare. Så det är alltid ett nöje att se folk man har spelat med och växt upp med. Hur ljusblått är ditt hjärta just nu? Ja, det är väldigt ljusblått. Det ska man inte sticka under stol med, för att jag är en Malmöpåg. Jag är malmöit, jag är född och uppvuxen i Malmö, så det är klart att även om man inte spelar det så följer man dem. Så jag givetvis hoppas jag på att de tar 3 poäng idag mot Sundsvall och kan vara med i toppstriden där. Berätta lite om tillvaron i Turkiet. Hur har du haft det? Jag har haft det bra. Det har varit blandat. Både bra och negativt. Det började väldigt bra och sen så var det vissa saker som inte stämde. Både avtalsmässigt och tränarmässigt. Jag fick nya positioner i laget vilket inte gynnar mig riktigt. Och det blev som det blev och här är jag idag. Men som sagt, det har varit en lärorik period, det är 3 fina år. Jag ska inte säga att jag ångrar någonting där, utan jag har fått lära mig mycket om hur fotbollen funkar. Att det inte bara är fotboll, det gäller. Vad tänker du kring nästa fönster i januari? Nej, det är inte så mycket tankar kring det för tillfället. Det viktigaste för mig är att hitta min form här och lägga all fokus på de här 10 kommande matcherna och hjälpa både mig och Syrianska till en bättre prestation och höja oss. Och det är det som är huvudmålet för tillfället. Vad som sker efter det kan jag inte. Du är inte van att ta de lätta vägarna. Du klev iväg till proffsvärlden som väldigt ung och nu väljer du Syrianska för att få en nytändning. Vad är det som styr dina klubbval? Känslan. Det är känslan jag går på och det är inget annat. Allt annat som man nämnt sig, det är rent ut sagt skitsnack. Det är min känsla och jag gillar att ha utmaningar. Du vet, det är väldigt enkelt när det går bra och hamnar i ett lag där det går väldigt bra, för då flyter allting på. Då får man inte känna hur det känns att ha ett motlägg. Men jag gillar att ta lite tuffa beslut och tuffa vägar. Och som sagt, det är känslan som får avgöra sånt. Hur mycket intresse och kontakt har du haft kring Allsvenskan under de åren du har varit i Turkiet? Nej, alltså det har ju funnits en hel del. Första året var det knappt. Det fanns ingenting alls om Allsvenskan. Och sen så andra året så började höras lite folk fråga hur det gick och vad jag hade för planer och om Allsvenskan var aktuell. Och då fick de ett nej faktiskt och det kändes inte aktuellt för den stunden. Ett år senare, så med tanke på situationen blev och spelet och det här och att jag inte fick så mycket speltid. Med tanke på ett klubbyte och tränarbyte så fick jag förfrågan igen. Och det har varit en del förfrågningar från Sverige, Skandinavien, Danmark, Norge bland annat. Nu blev det som det blev. Jag valde Syrianska och fick en väldigt bra känsla i början och det är ett kortsiktigt, det är ett avtal som sträcker sig för 3 månader. Så det kändes bra, det är inspirerande. Det är många som har varit skeptiska till detta med tanke på kommer han hinna i form till Allsvenskan i slut. Och det känns bra, jag har ju tränat på så sätt individuellt men jag har inte kört någon lagträning med fotboll. Så det är den biten som jag måste komma ikapp lite med. Är Labinot Habuzi hemma för gott i Allsvenskan? Det är svårt att svara på, det hoppas jag inte. Självklart, givetvis så vill jag ut en vända till och få känna på det. Jag är fortfarande sugen och det är för att mäta sig som fotbollsspelare. Mäta sin styrka, sin kraft som fotbollsspelare, se hur långt man håller internationellt. Och
Och det är jag fortfarande sugen på. Jag brinner fortfarande för det, så därför är det fel att säga att jag stannar här för gott. Man vet aldrig. Om Per Ågren ringer i januari, vad säger du då? Ja, nej, då får vi ta det då om han ringer. Jag menar, det är inte lönt att spekulera i saker, och det är klart att redan nu har det funnits allsvenska intressanta för nästa år som har redan som är villiga att snacka avtal för 2013, och det har jag lagt på is också, för just nu är jag syrianska och då vill jag lägga all fokus här. Det känns orättvist om jag inte skulle göra det mot dem och mot mig själv också. Känner du dig bränd av proffslivet? Nej, inte bränd, men man har fått ta en hel del smällar. Och de smällarna gör att man ser fotbollen på ett annorlunda sätt. Man vet att det är mycket annat som spelar in. Det är inte... Vad är det som spelar in? Ja, så det är ju, tränaren har ju sina människor han jobbar kring med, och de tar ju dit sina egna spelare, och då är det givetvis att han ska spela, och det är mycket sånt här, det är mycket taktiskt, och det är ju typ, om man vet att det finns intresse från en klubb, vill man sälja spelaren så låter man honom spela även om det är en dålig prestation. Vill man inte sälja honom och är rädd att förlora honom, då sätter man honom på bänken, och det är mycket annat. Det är inte som här hemma i Sverige som man trodde att det är bara fotboll och det ska vara gött och det ska finnas glädje, utan det är mycket annat som spelar roll utomlands också. Hur bra var ni i Malmö FF när ni var 15, 16, 17 år, du och Rasmus Bengtsson och Marcus Bode och gänget? Alltså, jag vågar nästan sticka ut och säga att vi var bland de bästa i Sverige. Vi hade det väldigt bra, vi hade ett väldigt starkt lag. De flesta av oss kom med i P15-landslaget också efter Skåne Elitpojk där. Och vi hade en väldigt bra årskull där. Sen så vissa gick upp hela vägen till A-laget, vissa försvann under loppets gång. Men jag vågar nu säga att vi hade ett väldigt, väldigt starkt lag. Det ryktas att du kör 3 pass om dagen nu? Ja, nu är det fullt ös. Jag körde ett pass tidigare på dagen. Sen så körde vi lite på stranden också, körde lite intervaller där, och så nu bara lite nedjog för att skaka loss på kroppen en halvtimme. Så det är som sagt, det är bara 10 matcher kvar, och då gäller det att göra det yttersta för att komma i form till Elfsborgsmatchen nästa helg. Då smäller det? Ja, det hoppas jag. Kan man hjälpa Malmö till en del på vägen, som sagt, till SM-guldet. Då blir du bjuden till guldfest i november på Stortorget? Bjuden och bjuden. Jag hoppas bara de vinner det, så kan jag njuta från tvn. Det är inga problem. Tack, Labino Tabuzi. Tack själv. Tack.